Mm. Ja, kära vänner. Det är väl fantastiskt det här tycker jag. Mm, det hände lite va? <laughs> Den här veckan blev, vet ni vad? Den blev mer dramatisk än förra veckan. Ja, tänka alltså. sig. Mm. Under den här trenden håller i sig? Man kan nästan ana att det... Det är alltid värre framåt natten. in det ja svensk det? Det svenska musikundret, Mm. Ja, det är ett globalt folkbildningsprojekt. Det tror jag ni har lagt märke till. Det. så det. är lite en passant. Mm. Så är det ju. Det är fredag han. Det är den 8 mars 2024 och det är dags kära vänner för ett Fredags... Viskar i vinden. Ja. Sverige min NATO. Har ni missat det? Nej det tror jag inte. Mm. Kanske det var det smartaste sättet att ge bort jazzplanen på. på, mm. på? Borosjenk hörde jag av sig där lite snabbt. Mm. Det lät inte dröja. Nej. Kan det ha varit planerat? Ja, man vet ju inte. Man vet ju inte. Som sagt, det behövs skådespelare för att få den här pjäsen att rulla vidare. De flesta. Har nog egentligen tappat sugen lite grann skulle jag säga. Eller vad tror ni? Det känns lite som att det skulle vara svårt att motivera Och nu när, när Joe Biden har tagit ton. Alltså, han blir bli riktigt eldig. En stridshingst nästan ja, Man vet ju inte. Man vet ju inte riktigt. Man kanske se helt galna saker som liknar Adolf Hitler lider. Så länge han nu får vara kvar, mm. ja. Det verkar väldigt, väldigt noga planerat det här. Måste man ju säga. Ja. Tänka sig så det kan bli. Och, och ja, Finlands sak är vår sak och Ukrainas sak är vår sak och så vidare. Vad kan de mena med allt det här? Selenski säger att nu blir det mycket säkrare för Sverige. Ja. Men tänk om Vladimir Putin och Donald Trump har koordinerat det här. Ja. Nu måste Ryssland svara proportionellt, liksom. Fast asymmetriskt ändå. Men... Eh... Krig? Blir det krig? Vad skulle det bli krig? sa Gröna Björnstrand. Inte utan det var Kulle som sa det. Varför skulle det bli krig? Mm. Är ni oförskämd? Ja, mycket. Mm. Ja, tänk så det kan bli. Ja. Mm. Är det inte märkligt? En sak som inte är märkligt det är att uh, jag ska framföra min allra varmaste tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni är fantastiska. Jag ska fördjupa mig i karlnorberg.se och själv. Nej, ju <går> bevara mig väl. Jo, faktiskt. Det är bra att göra det ibland. Återkoppla lite. Titta på de här grejerna som dyker upp. Och mycket står ju där. Det är märkligt. Mm. Lickfett, ja. Konstig figur. Verkligen. Not 42 i Bosch-utredningen. Mm. Nu när vi är med i Nato så... Ja, vem vet? Kanske någon kommer och... Ja, inte vet jag. De kanske har några handlingar någonstans. Och det här är gjort som inspel, bara allting. Mm. Avmilitarisera, ja. Avrusta. Mm. Neutralisera och avnazifiera. Hur vart det? Gjorde vi upp med det där egentligen på något riktigt sätt? Då? Jag minns inte. Minns ni? Det är bra om man har gjort upp med sitt förflutna. På det. Man måste man stå på fast grund när man ska gå vidare. Jag tror det. Ja. Mm. Det är mycket, mycket konstigt. Många, många saker nu. Mm, det är det faktiskt. Finska flygvapnets här. Mm. Det där är ju märkligt, att det där kan få fortgå. Fast kanske handlar det inte så mycket om de här symbolerna på det viset att man måste förbjuda dem. Jag tror man ska behålla sådana här saker så att folk minns vad det här var för någonting. Ja, jag tror att det är viktigt. Jag tror att det är rent avgörande. Men det är ju konstigt. Och Det här med att... Ja, det här globala folkbildningsprojektet och då kanske man inte ska göra som jag gör mellan varven när jag blir lite irriterad. Och det vill säga, nu tycker jag vi gör så här istället och så har vi gjort så där lite grann. Liksom, det har inte alltid varit så populärt kan jag säga. På alla håll och kanter. Nej, har det sannerligen inte varit. Och Det är klart att det är mycket lättare för oss att sitta här och veta en massa saker och så när vi det sitter med så mycket i hand, alltså. Man kan liksom inte begära att amerikaner ska känna till... Ja... Ah, Helmut Ternberg, i operation Barbarossa. men fan kom så att han visste det före Adolf Hitler i princip? Ah. Det här med djupa staten, kampen mot den djupa staten. Det är ju egen nytt och intressen som är ledande där. Och det innebär ju att alla som är med där är ju på något vis drivna av det och när de inte upplever att de tjänar lika mycket och börjar bli konsumerade själva då kommer de försöka göra någonting åt situationen. Uh -huh. Det är liksom en konkurrens inom ramen för den djupa staten. Det här Hitlerprojektet är ju någonting som... Ja, det fanns en massa olika parter inom den djupa staten. City of London var en part och Wall Street var en annan och Ja, Nazistpartiet och Hitlerprojektet var en tredje. Inom de här fanns det falanger också, men en sak var gemensamt för allihopa. Det fanns en dold hand. En makt, en skugga som låg över allting. Det var väl märkligt. Hur det här kopplas tillbaka nu. Finlands sak i vår, ja... Men har det inte alltid varit så tror jag. Jo, det har alltid varit så. I alla fall sen Bo som Grips dagar åtminstone. Ja. Det här börjar, börjar ju tydliggöras. Det är ju märkligt. Mm. Kanske man måste göra bokslut på det här ordentligt någon gång. Faktiskt. Ja, man kan ju tycka att det kan behövas. Det tycker jag. Och ni är fantastiska nu i det här. Det måste jag säga. Mycket bra. Det är fantastiskt att se det här. Ja... att klia i ögat helt plötsligt. Jag blir alltså rörd. Ja. Tårögd, men inte av leda, av glädje. Det är skillnaden. Mm. Och om vi tänker på den här djupa statens falanger kring Hitlerprojektet. Ja, vad det var för någonting? När växte det här med Nato fram egentligen? Konstigt, det var ju 12 personer jag höll jag på sig med 12 Ja, det var ju inte ens 12 personer i botten på det här. Nej, det var det ju inte. Konstigt. Mm. Och Norge, Island, Danmark, Storbritannien, Kanada, USA, Portugal, Frankrike. Nederländer, Belgien, Luxemburg, Italien. Mm. Ja, vad ska man säga? Italien, ja. Ja. Japan kunde inte vara med där i alla fall då. Det var helt säkert. Nej, ja. kunde de ju inte vara. Ja. Och det här var ju liksom en... Eh, hmm. Konstig grej alltså. Hela Märklig liksom. Ja. Egennytta, filosofisk materialism. Och den. Går ju alltid att identifiera i de här sammanhangen. Och, och I dagens läge kan de ju ljuga mycket de vill om ismerna hit och dit. För alla vet ju hur de där är skapade och med vilket syfte. Det går ju liksom inte klart längre. Nej. Det är bara de mest enfaldiga, eller ska föreställa enfaldiga i alla fall, inom prostitutionsbrigaderna som fortfarande vidhåller de här dumheterna. Mm. Precis som filosofisk materialism var politiskt betingad. Nazism liksom. Rasbiologi. Mm. Man skulle ju kunna tänka sig en sån som Herman Lundberg Lundborg i alla fall skulle försöka ge sken av att tro på det han sa. Det gjorde han ju inte. kommer det sig? Och allt det här med Adolf Hitler och de här falangerna och himlen skulle avsätta och det var... Oj, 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 oj mycket det har varit. Konstigt alltså att inte... Ja... Verkligen alltså. Och det här håller ju på i, i mer än 500 år. Alltså det går inte in i huvudet ändå. Men nu är det mycket som är skill eller annorlunda mot tidigare. Nu är det ju rätt uppenbart på något vis ändå att informationsklimatet på något sätt har förändrats på horisontalplanet. Jag tror det spelar en roll faktiskt. Jag tror det, men jag kan ju ha fel. Ja. Konstigt, konstigt. Och, och det här med hur folk uttrycker sig här. och, och... Någon som heter Piper då skriver så här, han håller i takpinen och glömde säga att gör oss rikare. Känns inte som pengar är en fråga för den som skapar det där själv då dessutom kontrollerar betalningsinfrastrukturen genom sin kontroll över telekominfrastrukturen. Det Känns ju inte som att pengar är en fråga då. Nej, Det gick inte ut på att skaffa sig så mycket. Det gäller ju att ha makten här på något vis. Mm, konstigt som fan alltså. Och hur kan man ens tro att det här går att lösa på något bättre sätt än att Sverige faktiskt går med i Nato och skänker bort sin... Oh, militära beväpning i om del eller lagom om, till en lagom omfattning. Jag tror att det är bra sådär. Jag har varit på det flera gånger här ju. Och att säga att man, de gör det här för pengar, det säger ju mer om den som säger det, än vad det säger om ja. de som sitter där. De behöver ju liksom inte pengar. Pengar är ju bara ett verktyg. De är helt ointresserade av pengar. Ja. Och jag menar, sitter man och håller i handelsplatserna och kan styra tiden över utbud och efterfrågan, Ja, det styra efterfrågan och utbud över tid. Ja, men Då styr man ju kursutvecklingen. Det behöver man inte vara så smart för att förstå. Det är mer eller mindre ett axiom, alltså. En självklarhet. Ja. Det är, ja, faktiskt speciellt. och den viktigaste beståndsdelen i samarbetet är den kollektiva försvarsklausulen i artikel 5, som säger att ett väpnat angrepp på någon av medlemsstaterna i Europa eller Nordamerika ska betraktas som ett angrepp mot dem alla och att en attackerad medlemsstat ska bistå övriga medlemmar. Och Ja, 1949, ja. upptakten till det kalla kriget, konflikten i Nordkorea. Vilka tjänade mer på det kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral? Med det är inte sagt att ja, kretsarna kring Morgan Fow och så vidare inte var filosofiskt materialistiskt orienterade. Det var de visst, men de kunde ju inte gärna säga nej inför alternativen som de blev ställda inför. Alltså det är klart att det fanns hållhakar på alla där. Ja. Och I alla fall fanns det tillräckligt med hållhakar på tillräckligt många för att det skulle välta hela administrationen om det behövdes. Mm. Det här är ju liksom inte något litet sånt där... Äh, fia med knuff. Det är mycket knuff i alla fall kan det bli. 1949, alltså den 4 april, grundades Nato av 12 länder, om det vi räknar upp nyss då, Nordamerika. Försvarsalliansen bestod till en början av Belgien, Kanada, Danmark, Frankrike, Island, Italien, Luxemburg, Nederländerna, Portugal, Norge, Storbritannien och USA. Nyckelpositioner för olika saker. Mm, såklart! Men hur skulle det se ut om kärnan i det här var med? Det var ju liksom de som låg bakom det här. Nato... historien. är det väl bolag om man tar Norsk Idro och de här till exempel. Spelar inte de någon roll? De spelade ju tydligen en jävla roll tidigare. Ja, Det var ju konstigt. Sen slutade det bara, eller hur vart det där? Ja, konstigt som fan. Ja, 52 då alltså året innan Stalin dör, så tre år efter grundandet så, så anslöt Grekland och Turkiet. Det var ett strategiskt viktigt steg för Nato som därmed starkt, stärkte upp sin södra flank, säger man under förespegling då att eh, det var Josef Stalin som skulle anmäla. Man hade ju inga sådana här expansionsambitioner. Så det var ju konstigt att man sa, eller varför man måste ju ha en yttre fiende för att det där överhuvudtaget ska man ha någon mening. Mm. Och sen så kunde man ju se till att, ja vad ska vi säga, påverka den offentliga konsumtionen. Det var ju det där C1 och det där I och C är privat konsumtion och det där I är investeringsefterfrågan och G är offentlig konsumtion. Ja, sen fanns det en liten handelsbalans, ett handelsbalansnetto på slutet där. Mm. Tillsammans bildade de den aggregerade efterfrågan i ekonomi enligt John Maynard Keynes. Då. Mm. Och I sitt stilla sinne tänkte den unga studenten att man måste vara dum i huvudet för att tro på det här. Och det var allvarligt menar Jag trodde inte det var möjligt, knappt alltså. men det var det. 55 då, tio år efter andra världskrigets slut, blev Västtyskland äntligen medlem i försvarsalliansen och då hade ju tack och lov Reinhard Gehlen kommit hem, alltså, eller var på väg hem i alla fall. Mm. Det var ju konstigt. Hur kunde det bli sådär? Han var ju en klockren typ, alltså. Men... Ja, men det blev... det blev ju bra alltså. Ja. Nio dagar senare skapades militäralliansen Warsawa pakten skapades militäralliansen Warsawa pakten tänka sig och det här var ju Josef Stalin död när den skapades. Vad bra, men nu måste man kanske ha en sån då? då? Annars skulle väl ingen jävel tro att det på... behövdes någon sån här sån militärallians som heter NATO? Nej, ja det är konstigt alltså. Och Det bestod då av Sovjetunionen, Albanien, Bulgarien, Polen, Rumänien, Tjeckoslovakien, Ungern och Östtyskland. Därmed cementerades splittringen mellan öst och väst. Tänka sig alltså så konstigt! Det var konstigt och sen var det kallt krig där ordentligt. Vad Märkligt alltså. Men då var ju Stalin död. Och Vem var det som tjänade mest på att han dog då egentligen? För Han ville ju inte ha något sånt där kallt krig. Nej. Han bytte ju koderna på alla heter där. 47. Mm, kommer ni ihåg det? Det står i den här boken, vem kan man lita på? Den där som beskriver Börling där som han med, med pennan och blocket och sommarstugan. Som knäckte g-maskinen. Ja, just det. Konstigt. Konstigt, konstigt, konstigt alltså. Ja. I oktober 1990, året efter Berlinmurens fall, blev det enade Tyskland medlem i Nato. Tänk så praktiskt! 1982, eh, ja, Spanien gick med i Nato eh, i maj 1982, efter flera år av inhemsk politisk turbulens. Först 1996 beslutade man att fullt ut ansluta till det militära, militära samarbetet. 1999, när Tjeckien, Ungern och Polen anslöt, var det första gången sedan slutet på kalla kriget som Nato utvidgades. Det innebar också att de första nationerna från den upplösta Varsava-pakten blev medlemmar i försvarsalliansen. Mm. Undrar varför inte Ryssland fick vara med? Kan det bero på att om man hade bara en militärallians på hela jorden så fanns det ingen fiende? Vad skulle militären hela sina tycka om det? Mm. Alltså, för att det eller komplexet ska kunna existera överhuvudtaget då måste det finnas fiender. Och då måste det måste vara någon form av trovärdiga fiender. Och, och ja... Och det här är för den här offentliga konsumtionen, eller lilla g och Man visste att det här skulle bli skuldmättande. det visste man redan 1931. Senast då, som sagt. Senast då. Mm. Och På våren 2004 skedde den största utvidgningen av Nato i alliansens historia när Bulgarien, nästan Lettland, Litauen och Rumänien, Slovakien och Slovenien gick med samtidigt. Både Albanien och Kroatien hade samarbetat med Nato i flera år innan de blev officiella medlemmar i april 2009. 2017 började Montenegro samarbeta med Nato kort efter självständigheten. 2006, men man anslöts for, formellt först 11 år senare. 2020, även Nordmakedonien hade nära nära Nato innan men blev det 30 medlemslandet i alliansen. 2023, i maj 22, efter att Ryssland inlett den fullskaliga invasionen av Ukraina, lämnade Finland tillsammans med Sverige i sin NATO-ansökan. Turkiet blev det Sista, blev sista landet godkända, Finland, i NATO och därefter blev medlemskapet officiellt. 24 då Sverige lämnade in sin NATO-ansökan samtidigt som Finland, men inträdet blockerades länge av Turkiet och Ungern. I januari 24 ratificerade Turkiet till sist den svenska ansökan och Dröjden dröjde en månad innan Ungern gjorde detsamma. Mm. Ja, vi får väl se egentligen hur det blir med Orbans det där, om de blev, blir det sista landet eller vad som händer här. Det är ju någonting som är konstigt, men det är inget snack om att det mest effektiva sättet att rasera det här är att göra det från insidan. Det är inget snack om att den svenska befolkningen är dömda att upptäcka att dess välstånd är offret på den falska solidaritetens altare. Mm. Det är ingen som på allvar tror på krigsrapporteringen från Ukraina och zelenski regimen Ja, det finns ju några stycken som gör det fortfarande. Mm. Den ukrainska befolkningen hörs det dock inte så mycket av. Så Man kan nästan på goda grunder anta att eh, det är sådär, va? Tycker många människor med det här. Det är nog sådär, alltså. Mm. Ja och svenska medier som lyder då i samma herres hage. Ja, vad säger de? Mm. Någon sa till Bertil Torekull en gång i tiden. Bertil, vi kan inte ha en chefredaktör som inte förstår att uppfostra sina journalister så att de begriper vilken hand som föder dem. Ja, men Det är konstigt. Tänk att han sa så. Det var ju märkligt ändå. Alltså. Ja... Tänk, tänk, tänk. Ja, vad konstigt. Ja... Vad blir det kvar av det här? Vad går det ut på? Kanske det går ut på det och Kanske det här har varit planerat länge. Ja. Ja, vi vet ju i alla fall att kriget mot terrorismen var ingen... där alltså den senare där alltså. Ja. Oh. Det är märkligt. Mm. Planeringen. Ja, oh. äldre Och Han hem där. Så var det något kidnappningsdrama där också. Ja. Oh. Undrar hur det går med Mariaberget egentligen. Alla de här grävningarna och sånt där. Ja. Oh. Undrar om det finns folk som snokar i där. Det tror jag det finns faktiskt. Det tror jag. Mm. Och det som det här med det finska flygvapnets logga där. Det är inte läge än riktigt alltså. Nej. Det måste ta lite mer tid. Det är, som sagt det gäller att få med så många som möjligt i det här. Mm. Det är inte så smart att nacka Clinton på Gitmo. Det gör inte så mycket ur ett folkbildningssyfte och det är folkbildningen som är det primära målet med det här. Det är det och det måste vara så. Mm. Om det här ska ha någon långsiktig hållbarhet i vad som kommer framåt. Mm. Ja, det är ju konstigt kanske. Eller det är kanske inte så konstigt. Det beror lite på hur man ser det såklart. Ja, underlivsporslinet han var i fin form och höll sitt State of the Union och eh, ja, Sverige vet hur man krigar, sa och Det här sker alltså när USA varnar sina medborgare för attentat i USA. Det är den amerikanska ambassaden i Moskva som gör det här. och Det planeras alltså terrorattentat i Moskva. Den eh, ryska underrättelsetjänsten känner inte till det här och de tycker inte det är någon idé att varna. Men väst känner till att det blir så. Storbritannien är nämligen med ja, på båten i det här. Det känns inte det lite märkligt kanske? Lite i alla fall. Man skulle kunna tro att det borde vara Ryssland eftersom de har ansvaret att skydda de här ambassaderna. Mm. Men det vet man ju inte under porslinet och hans gäng kanske känner till mer än vad ryssarna gör. Om massagerar så sker i Ryssland. Mm. Ja tänk att det behövs så mycket skådespelare hela tiden. Och Nu är han ju liksom som en tiger. Mm. Ja det är ju speciellt alltså. Ja. Och <clears throat> Ja hur det där ska gå till då när man ska då rättsligt eh, göra någonting åt det här. Och... Det är väl frågan. Men intrigerna i Hitlerprojektet kommer att komma fram. Och Stalin. Och vad kan det bli av det där då? De där dokumenten som Stalin hade. Med information som skulle användas för, som utpressning då mot de, familjen till, till Raoul Wallenberg. Va? Ja. Och de som hade samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938 jag för mig, va? var det inte så? Jo, det tror jag det var. Mm. Ja. Och man kan väl säga så här, om det fanns människor som kallades för judar då, som medverkade i ariseringsprocessen, så när man tillgrep e egendom. Mm. Men det, det var ju inte bara judar, men det kanske skulle se lite dumt ut, för då skulle det ganska, bli ganska uppenbart att det var faktiskt en, en ren formaliserad stöld i, i, i statlig regi, då, i, i ja, Hitlerprojekt-regin helt enkelt. Då skulle det se jättekonstigt ut och, och så. Mm. Så det fick bli judar helt enkelt, det var bara judar i princip sa man. Ja. Fast det var nog rätt mycket andra. Ja, jag vet inte vad, alla möjliga nationaliteter eller vad det var. Det var de som hade mycket pengar i alla fall. Och för återvinningsriskens skull så var det förstås så att de här människorna ja, var som gjorde för att vila i frid helt enkelt, så det inte skulle väckas någon återvinningstalande i något sammanhang. Konstigt alltså. Och ja... Det här med, med att de här människorna medverkat i ariseringsprocessen, de som kallas sig för judar då, och, och ja, till exempel varv och så. Och, och då kan man ju tänka sig kanske det fanns människor med liknande agerande som exempelvis gillade det här vara Agreement, alltså det här med de som var judar och kallade sig för zionister Men de religiösa judarna gillar ju inte sionister. Är det här ett spel alltihopa? Är det någon som har regisserat det här tror och tänkt ut att man ska göra på det här viset? Ja, ah. och då kan man ju tänka sig att den stora välgöraren för det som kallas då, vad man nu ska kalla det för, judendom alltså, eller jag vet inte. Men de religiösa judarna, det, det är ju judendom som man logiskt sett kan tolka det i vart fall. Mm. Det där med Slomo Invention of the Jewish People, det verkar ju jättekonstigt. Skulle ju någon ha sagt något förstås alltså. Ja, och, och, men det här med enskild nytta, och, och det är ju vad det är. Och, men att kalla filosofisk materialism för religion, är inte det är lite magstarkt? Det var ju rena råa stölder bara. Var det någon som stal Någon Som Hermann Göring? Det stal han någon konst eller? Eller hur var det där? Det var jättemycket märkligt med allt det här. Ja, jättekonstigt. Varför flydde han till Sverige efter uppen för Det var ju så konstigt med de italienska supportrarna. Ja, just det. De var ju de, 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 ja, Fascismen där. Mussolini. Volpe de Moserata. Mm. Konstigt. Ja. Jag vet inte. Jättemärkligt alltså. Ja. Uh, ja. Mm Herr Eriksson skriver så här, när filosofisk materialism har verkat i skydd av en religion har religionen fungerat som minerad mark, som skyddar mot kritik, ja en slags osynlighetsmantel kanske. Och granskning då antisemitkortet har kunnat dras i varje trängt läge alltså. När man då skriker man där, antisemiten är antisemit liksom ja. De som har utnyttjat och utnyttjar judendomen på det här viset kallar jag för ginoer, Juice in name only, alltså som Rhinos och Dinos. De befinner sig på samma nivå som kristna knoddar som konfirmerar sig för eh, gåvorna. Men det skulle ju aldrig en svensk göra, ska jag tillägga då, Petra missuppfattade det där graft alltså. Det finns inte en unge som skulle göra det. Ja, och Ni kan titta på det här vara Agreement på Wikipedia och se vad det är för någonting. Och, och, och sen efteråt får ni förklara att det inte är som jag säger. Mm. Men varför förklarar de inte det här för oss då? Ja. Ja. Och Madame Hagström säger det här är läsning som får mitt hjärta att gå i tusen bitar. Sinistert det vad det är. Vi har mycket att be om ursäkt för, göra om göra rätt och ioner av trauma, och läka och förlåta. Ja, vi har lite att stå i ett tag framöver, ja det kan man väl säga alltså. Ja. Och upptäckten av att vi faktiskt inte är någon humanitär stormakt. Vi är liksom ett gäng skitplösar ur varje möjligt moralistetiskt perspektiv. Alltså, perspektiv. Mm. Så är det. Etik och moral, alltså det är ju liksom inte svenska paradgrenar när det kommer till kritan. Ja... Och, och då kan man ju säga att det fanns dags att avslöja den djupa statens mångåriga utsugning av svenskarna, lagför med en internationell domstol. Ja, det kan man ju faktiskt tycka så, men man ska väl tänka så här också, att det svenska folkets fänad eller undfallenhet är inget litet problem på omvärlden. Innan vi överhuvudtaget ska öppna käften om internationella domstolar och sådana här grejer så ska vi nog inte hävda att vi är särskilt förorättade eller sådär. Alltså det är vår skyldighet att hålla reda på våra egna känslogrunderna, värderingar och vår egen verklighetsuppfattning. Och det kan man inte säga för ja, det renderar ingen bragdmedalj historiskt. Det som har varit finns ingen möjlighet. Den där som ligger här, uppna tidningsboken, står det någonstans, i det här, i omvärldspressen också, det internationellt. Det Mellan 31 och 45 eller vad fan det är. Ja. Och, och där står det bara liksom helt enkelt att svenskarna bara tuggar. Och tuggar. Och tuggar. Karl skriver skrev en låt. Ja. En gång. Per Goggi, Groggi, vals. Fläsk, mm. margarin och folkkonjak. Den kanske ni skulle titta på texten och tänka vad är det den säger för något egentligen? Det skulle kunna vara bra. För Det här är ju inga nyheter egentligen. Det är en ganska välkända mm. grejer. Men det var ju mer mera välkänt initierade kretsar. Det var inte så allmänt känt på det viset. Äh. Det är skillnaden. Ja Ja, så hur skulle det här folkbildningsprojektet än ha kunnat, ha kunnat genomföras om inte bedrägerierna avslöjas och det finns tillräckligt med aktörer som samverkar för att upprätthålla pjäsen då? Så att fler människor kan ta till sig det blir det ganska larvenivå nivå nu då på det här. Det blir allt mer mer nivå speciellt för er som har hängt med väldigt länge i det här så blir det ju som det. Men Ja, det är ju så. Det måste gå så. Vi måste ha förståelse för att om vi inte vill göra allting själva så där, så... så ja, en och en upplysa varje mena. Jag Då måste det ta så här Till Optiken måste ge den vision eller den bild som gör att människor väljer att börja revidera sina egna känslogrunder. Och Man måste konstatera men fan alltså, Biden han är jävligt korrumperad, alltså. På så vis. Ja, och den där sonen ska vi inte tala om. och Bidens brorsa, den verkar inte så där jävla lyckad han heller. Och nu börjar jag ju gapa och skrika också Biden, så den verkar ju knappt tillräknelig i alla de här. Ja, anfallen han har av. <går> Psykologisk matthet kanske. Jag vet inte, utmattning. En bastant majoritet av väljarna stöder inträdet i Nato, men den gör det av olika skäl. Det blir ju mycket sånt där med Nato idag, men det kanske man ska tänka på. Det är väl nästan det största som har varit på 200 år, eller sådär, så det kan vara värt att lägga ett par minuter på det. Då. Eh, ja. då. De stödjer i alla fall det här, men de gör av lite olika skäl då, med varierande grad av entusiasm. I sitt tal från Washington försökte statsministern lugna de som inte är lika entusiastiska som han själv är. Jag vet inte. Som han spelar att han är i alla fall, kan jag hålla med om. Ja, det är skillnad på ett brusande jubel och en suck av lättnad. Kristersson och regeringspartierna tillhör de som jublar. Ja, det som jublar för det, bor det borgerliga för de borgerliga är NATO-medlemskap att göra Sverige borgerligare ja, och sen blir det borgerligaste sen då. Vilka jävla komparationer alltså. Mer borgerligt heter det alltså. Sverige... Bo, han är borgerligast. Ja, Sverige kommer med statsministerns ord hem till en krets av nationer där vi under lång tid har hört hemma. Eh, ja, det kan man väl säga i, i den meningen att det exponeras nu vad det här är för någonting och inte minst gällande vad Sverige har ägnat sig åt under överskådlig tid. Det, men det är ju sant alltså. så, så det, ja. Eh, ja, De var Nato-vänner av ideologiska skäl. Vad är ideologi? när Egennytta? Är det en ideologi det? Filosofisk materialism? Yttre bekräftelse alltså. Så är i någon mån. Är, är inte det märkligt? Annars är det ju här filosofisk kontrovers då det där med idealism och materialism. Mm. Det ena kan möjligen väl, kan verka till långsiktig hållbarhet för samhället. Det andra leder till ja, det fria kriget och förr det senare. Men inte så många kvar kanske, det behöver inte vara. Men, ja. Jaha, de såg inte Nato bara som ett skydd för Sverige utan lika mycket som ett sätt att visa att svenskarna är beredda att med vapen i hand solidarisera sig med västvärldens politiska värderingar. Det här med politiska värderingar, politik är väl polityr det? Det är ju någon form av sminkning. Det är väl kanske att göra det oacceptabla acceptabelt genom semantik och retorik. Eller är det något annat? Jag har jag missförstått det här på något konstigt vis? Jag tror inte det faktiskt. Jag tror inte ens det är särskilt många i, etabl ja, i etablissemanget som... De vill, det vet jag ju och för sig redan innan att de inte vill prata med mig. Men, alltså om, om jag hade satt på mig en tomteluva och, och, och skägg. Då kan jag, mm. jag gömde, maskera mig lite. Mm. De vill inte det. Tror att man håller i de här riktningarna. Ja, som sagt. Västvärldens politiska, men det är den sortens Nato-anhängare som känner att nu kommer vi hem alltså. Ja, man ska vara försiktig med vad man önskar sig, för det kommer ju... Hur, hur ser det ut till exempel om någon frågar sig men hur kommer det kommer sig att inte Sverige gick med i Nato från början i det här? De kände ju, om... de kände ju redan ja, John Foster och Allen Dull och alla de här grejerna. Mm. Och underrättelsetjänstsamarbetet, Yokusa och... Ja, det Sverige var med också. Det där är konstigt. Mm. NSA. Underrättelsetjänstsamarbetet. Konstigt att det, det fanns ju redan då. Ja. Och ändå sålde svenska bolagsintressen tungt vatten till både Japan och Tyskland ja. i april 1939. Och Då hade ju naturligtvis samarbetet med nazisterna pågått väldigt länge. Mm. Det är ju märkligt, faktiskt. Ja. Länge var de i minoritet. Alliansfriheten hade stöd i väljarkåren. Moderaterna såg länge NATO-frågan som mera en ideologisk debatt än en reell politisk möjlighet. Vladimir Putin förändrade allt. Ja, men, men om Vladimir Putin tillsattes av Boris Jeltsin och Jeltsin begrepp han höll på med? Mm. Det var ju konstigt. Då var det ju Typ i början på 90-talet. där. Ja... Just det. Mm. Vem var det som var president? Då var det eh, George w, w, va? Ja, det var det, va? Där. Precis där var ju det. Ja. Och var väl, Reagan var väl 81 till 89, för mig eller så där. Ja. 90 där någonstans måste det ha varit något. W. Mm. Jag tror det i alla fall. Ja. Konstigt. Som det kunde bli alltså. Och sen var det lite Clinton och sånt där. Och sen blev det kriget mot terrorismen. då var det vanliga schimpansen va? Mm. Görans kompis? Mm. Kriget mot terrorismen? Då hade det hänt om det skuggbanksystemet har jag bestämt för mig. Ah. Mm. Men då var det mycket offentlig konsumtion. I alla fall om vi börjar kriga mot abstrakta substantiv. Kriga på narkotika Kriga mot kärleken. Kriga mot ondskan. Kriga mot hungersnöden. Kriga mot saker som man inte kan ta på eller se. Mm. Sånt som vi får tro på medialt. Kan ja, någon ha tänkt på de här sakerna? Jag tror när man planlade det här? Eller är det helt uteslutet? Mm. Ja, jag vet ju inte det alltså, men jag bara spekulerar lite. Det verka konstigt. Ja. Och... och, mm, och fall, Det var inte ideologiska skäl egentligen då, inte för att de längtade hem eller kände ett behov av solidariskt försvara de andra NATO-medlemmarna. utan för att de ser Nato som ett skydd mot Putins Ryssland, den ryska aggressionen, det skrämde svenskarna nämligen. Opinionen vände dramatiskt och, och, och alla blev skitnödiga och även socialdemokratiska väljare ville nu in i Nato. Jag tänk så märkligt. Andra ska komma hit och skydda oss. Uh. Men vad har vi gjort för att vi ska... Uh, är det liksom, har vi dåligt samvete för något? Jag vet inte. Men det verkar ju som att den här planeringen för att motverka en jubba staten, den djupa ja, staten, den finns ju i alla fall ner till Reagan numera. Och då är vi ju på 80-talet. Ja. Det var ju konstigt. Mm. Det verkar ha växt fram, blivit mer tydlig, mer accentuerad. Ja. Det verkar så i alla fall. Ja. Väljarna vill ta det säkra före det osäkra. Man kan säga att det finns ett borgerligt och ett socialdemokratiskt sätt att se på NATO-medlemskapet. Det ideologiska mot det pragmatiska om man så vill. Statsministerns tal visar att han är mycket medveten om att många väljare inte delar hans ideologiska entusiasm för NATO, utan snarare ser med en viss oro på vad medlemskapet betyder för ett land som hållit kriget borta sedan i början av 1800-talet. Det där är konstigt alltså. Mm. införde av Högsta domstolen där, införde det slutliga inför 1809, då vart det ju en ny regeringsform. där ja. Ja. Men då var det ingen, och hade ju inget, hade hade kungen ingen juridisk makt, då hade vi en Högsta domstol istället. Det är ju väldigt konstigt det där. Samtidigt som USA var det här förresten. By the way liksom, eller by design skulle man nästan kunna säga istället. Mm. Det var en designväg Ja, Konstigt. Ja, var ju märkligt som fan är det. Ja... Eh, ja... Va, speciellt... Eh, ja... Snart början på 1800-talet. Ja, ja. Samtidigt är Moderaterna irriterade över att Ulf Kristersson eh, inte blir tillräckligt belönad för NATO-medlemskapet. Eh, när moderata Svenska Dagbladet efter avgörande beslut i Ungern hade S-ledaren Magdalena Andersson på sin första sida väckte det ilska bland ledande moderater. Diskussioner om att Sverige hade tvingats förutmjuka sig för att tubba Turkiet och Ungern att öppna NATO-dörren ses också som ett sätt att förminska Kristerssons oerhörda prestation, alltså, eller vad vi ska kalla det för. ja, Det är mot den bakgrunden man ska se att statsminister nu maximerar uppmärksamheten för varje formellt steg i Nato-inträdet. Jag vet inte vad jag ska säga egentligen. Jag blir alldeles gråtmild. alltså Ja, Försvarsministern spär på i alla fall och säger att, att värnpliktiga kan strida vid NATOs yttre gräns. Då går det går inte att utesluta att de som gjort värnplikten i Sverige kan komma och skickas ut i strid vid NATOs yttre gränser. Och det här beskedet ger idag försvarsministern Paul Jonsson till Ekot. Jonsson, när vi nu är allierade så kan försvaret påbörjas utanför Sverige. Mm. Och jag vet inte hur svenskarna ser på det där. Jag vet ju någon sån där som gapar som en jävla fettsäck, liksom. Ja. Och jag föreslår att han går med i Hemvärnet. Jag verkar inte så intresserad av det. Nej. Där det gapar han. var från soffan och sådär. Mm. Så när måste det här då senast vara planerat ifrån? Kan man retoriskt ställa sig. USAs president Joe Biden inledde sitt tal till nationen med att ta upp Rysslands krig i Ukraina och att välkomna Sverige till Nato ni vet hur man slåss alltså. Och presidenten vände sig mot åskådare. Den ställde upp. Välkommen, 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 sa Biden till statsministern Ulf Kristersson, moderat, som möttes av stående applåder. Presidenten talade om USA som en av försvarsalliansens Natos grundare. Ja, en organisation som skapades av demokratier efter andra världskriget för att förhindra krig. Ja. Mm. Eller upprätthålla skenet av presumtiva konflikter eller möjliga konflikter. Vi måste ha ett skydd. Vi måste ha en brandförsäkring. Mm. Mm. Man vet ju inte vad de här galna... Ja. Och så är det något abstrakt substantiv, någon indelning där. Mm. Hade man inget Sovjetunionen hade man varit tvungen att uppfinna ett sådant? Det, någon? Uppfinna, så, sa det var det någon som sa så. Ja. Jag undrar om det spelar någon roll egentligen. Eller är det inget viktigt kanske? Just Det är jag som sitter och är petig. Grinig liksom. Ja. Idag har vi gjort Nato starkare än någonsin. Vi välkomnade Finland förra året och i morse gick Sverige med. Och deras statsminister är här ikväll, sa Biden i talet. Ni vet hur man ska slåss. Ja, det kan man ju säga. Vi är väldigt erfarna på att infiltrera och bedra. Så är det. Ljuga själ och bedra. Mm. Det är väl ungefär vad svenskarna är bra på. Välkommen till världens starkaste militärallians. Jag säger det här till kongressen och vi måste stå upp mot Putin. Kristoffer blev särskilt inbjuden att se talet av presidenthustrun Jill Biden och han fick placeringen bredvid henne på åskådarläktaren. Ja, det verkar ju vara lite nästan storvulet alltså. Det är, är det någon eh, ja, lite nästan lite underdånighet. Vad kan det här bero på tror Jag Vet inte. Uh. Var det inte så när Donald Trump installerades att han hade en litet möte där i Ovala rummet? Tror jag. Som jag, jag och Conny har pratat om. Och jag har pratat om. Och jag och Conny har pratat om. Och, och, många gånger. <laughs> ja, visst. Med slirren på sneskan och, och händerna i byxfickorna. Jag vet inte vad alltså. Knullrufs kan man inte säga. när jag lockar i då. Men ändå. Men då. alltså. Märkligt alltså. Ja. Bidens tal om tillståndet i till landet State of the Union inleddes med Rysslands krig i Ukraina och han kongressen att rösta igenom ett militärt stödpaket så inte det militärindustriella komplexet skulle bli gråt ja, gråtmilda. Om någon tror att Putin stannar vid Ukraina så kan jag försäkra er om att det kommer han inte att göra, så Biden. Ukraina kan stoppa Putin om vi står vid Ukrainas sida och förser dem med vapen att försvara sig med. Och sen är det en i bildsättning med Jill Biden, Dr Jill alltså och Ulf Kristersson. Ja, Hollywood är fantastiskt skulle man kunna säga. Ja. Det är speciellt måste jag absolut säga att jag tycker att det är. Ja, skogen är fulla bokträd ja, ja. <laughs> Nu blir det fullskaligt krig. Ack, ack, -oj -oj -oj, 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 oj, oj, oj. Det tycker Leonard. Ja, det kan man ju faktiskt tycka. Det kommer ju låta som det i alla fall. Det är alldeles jävla säkert. Sorgligt. Vilket skämt, eh, madame Andersson. Ja men svensken är lättköpt det enda de behöver höra från storbro är hur duktiga vi är. Och nu ska vi få nyckelroll. <hahaha> nu ska vi få nyckelrollen igen. <haha> ja, med de orden tror vi att vi är bäst, vackrast och störst. Enkel psykologi. Ja, svensken är inte så komplicerad. Det är det ingen som har påstått faktiskt. Ja, Konstigt. Ja... Eh. Ja, mycket kan man säga om Sverige men hur man slåss för sig själv eller andra med heder eller ära, det vet vi ingenting om kollektivt. Nej, det kan man ju säga. Så är det ju. Det är ju ingen diskussion. Ja. Ja. När man står på båda sidor av en konflikt där några med vinstmaximeringsintresse sålt vapen, vapensystem, militärutrustning globalt under, under vinnliga tider. Så, ja, det är klart vi vet hur man arrangerar ett krig. Det är det väl ingen diskussion om? Det har ju alltid varit en fördel att man kan få andra parter att ta koll på varandra så slipper man göra någonting själv i den ändan. Ja, Det verkar bra. Ja. Mm. Hollywood är fantastiskt. Ja, det är klart. Det är, mm. Det går ut på att skapa illusioner, det går ut på att skapa optik och det har det gjort hela tiden från det hållet också. Och, och ingenting annat. Och nu måste man bryta det. Och är det här planerat då eller är det inte planerat? Och I'm just saying. Och eh, ja, den här operationen har pågått sedan långt före första q droppet 2017, by the book alltså. Ja, så om eh, Militären frågade Trump om han skulle vilja bli president alltså. och, och som ja, ansikte utåt på den här operationen, som många tror. då. då. Mm. Han kom inte till jobbet oförberedd, det gjorde han inte. Nej, det, det var lite mer var Han hade jobbat in sig i, i det här. då, då. Mm. Och ändå så är det ju så att man vet ju då att militären inte gör någonting utan att så att säga, man är med på det. Det är inte upp till dem att springa runt och lalla. Äh. Så vem gav de här ordrarna då? då? Mm. Ja, det är uppenbart att Barack Obama har gett många av de här, det är alldeles, alldeles säkert. Ja. Vilket uppsåt han har haft med det. Det kan möjligtvis vara lite mer oklart. Men sett i hela bilden så förefaller han inte har gjort rätt en enda gång. Och det är ju märkligt alltså. Det är ju väldigt, väldigt märkligt. Allt bort sjukvårdsförsäkringen till Benghazi gate alltså. Det är verkligen konstigt. Och, om det nu är Big Mike, är Big Mike, och inte Little Michelle liksom eller så? Mm. Det är ju snudd på. Man undrar alltså. Är Det allt från födelseattesten till Ja, crackparty med... Jag vet inte. Och, utan att, och Bara det att inte säkerhetstjänsterna säger någonting när Obama blir president med det så att säga rekordet som han har. Men de kunde inte ta reda på det då, på den tiden alltså. Men tänk, det tror jag de kunde. Det är ju väldigt, väldigt märkligt att ingen sa ifrån liksom, att det, det kan ju komma, om inte annat kan det ju bli problem internt då om någon inom underrättelsetjänsterna kommer på den fina idén liksom att nu har vi färgat lite här nu så låter vi honom bli president och sen talar vi om för honom det här med krackrökningen och, och gaypartyn och hela skiten alltså, när du har torgfört dig som något helt annat. Vad tycker du vi ska göra åt det här alltså? Vi tycker du ska göra så här och, och du får säga vad du tycker men sen så gör du nog som vi säger ändå alltså. Jag tror, vi tror det är bäst för det helt enkelt. Mm. Men alltså, hur kan det komma så att det ens blir så här? Mm. Ja, konstigt. Men det är lätt för oss att sitta och, och kallräkna på det här sättet och säga det förefaller inte särskilt roligt alltså. Men så kan man inte göra i USA. Alltså. Den går inte hem där. Alltså. Det är inte det opinionsbildningsklimatet alltså. Nej, det är det inte. Nu gäller det att samla ihop här alltså. Mm. Och då får man acceptera vissa eftergifter alltså. Och som sagt, om vi går före ja, Obama, ja, då är det schimpansen. Mm. Det är ju speciellt alltså. Mm. Var det viktigt att få igång den offentliga konsumtionen då? Kärle? Man sa väl det, man måste ha sju, igång sju krig? Vad kan det handla om? Kan det handla om offentlig konsumtion? Eller? Ja, det kanske det kan göra. Ja. Det fanns liksom inget val. Och, och, eller, varför gick man bara inte in och bara skötmörda, dödsmörda liksom? På en gång. Ja, men det hade varit bättre att ta låt säga Hillary och Bill och, och, och Epstein och några till, liksom. Chuck Schumer och... Han också, han går ju igen här nu. På Desta, ja. Man mm. de har bara mördat ner dem på... Gitmiss, liksom. <laughs> ja, eller hur? Ja, men resten då, som kanske var fler? Vi vet ju inte hur många de är annars, då, liksom. om vi bara gör så. Ja, det har kanske poäng. Ja, och... Nej, men vi gör så i alla fall nu det är bäst. Alltså. Det kanske är flera av de här grejerna som har varit tvungna att alltså, det, alltså Collateral damage-frågan är övervägd, helt garanterat. Det är det billigaste sättet, det minsta mänskliga lidandet i det här som har segrat för att nå den bildningsståndpunkt som krävs. Den bildningsförmåga alltså. Bildning, optik alltså, få en bild när man hör olika. Alltså, alltså. Mm. Bilda sig kan man säga. Ja. Och som sagt, Joe Biden är ju från Delaware och det är ju fantastiskt. Nato är starkare än någonsin. Ja. Ja, det kan man ju säga. Mm han Heberlein är lite speciell i Svenska Dagbladet. Tror jag. Jag, tänkte slå ett... jag snackade om det med Rokus ifredi då. Och, och jag drog då ett argument om att det här med vad är familjebildning. Och jag vet inte vad jag ska säga om den där. Jag scrollar igenom alla sju avsnitten där natt. Och ja, det där är ju lite speciellt alltså. Inte så jävla lite heller. Men, men ja, det här är ju någonting som är misshandlat något så in i helvete av makten. Och, och det är ju det som liksom är själva poängen här. Och, och det är det man måste komma till. Men där är inte Ann Heberlein och där är inte Rokosi Fredi. Nej, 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 nej. Det är ju det där alltså. Och, och Heberlein har skrivit en bra artikel tycker jag alltså det här med 50 plus-kvinnan är chanslös i hierarkin och den, män, den stora poängen i det här då det är väl det att eller det bryter på att, eller det bryter på två saker egentligen. Det ena är ju relationen kvinnor emellan där att de har en, ja har de chansen att ta en fördel mot varandra så gör de gärna det. Och det bygger på det här med artens fortlevnad, och det går ut på att avkomman fortlever. nämligen och Det måste vara så. Och Det går inte att göra, men man måste någonstans också försöka börja hantera det här intellektuellt, alltså från kvinnors sida, vad det här är för någonting. Och, och eh, att man inte är knullbar längre, som hon själv uttrycker det. Det är ett ganska bra uttryck också. Så kan man väl säga så här att eh, det är ett dilemma i det här, alltså. Det är ju det är att de här rädda killarna i ett sånt här system fick aldrig kyssa de vackra flickorna och det är ju så alltså. Och, och de rädda killarna premieras med olika sorters bekräftelse och attribut. Alltså det är, ja, filosofisk materialism, alltså det är, är som inga själsliga giganter om vi säger så. och I kombination då med att, ja vi har ju trots allt människor, biologiska varelser i grund och botten, så kan man ju tänka sig då att, om, om nu Kvinnan har, ett kvinnan har ett fortplantningsintervall då som sträcker sig ungefär från ja, ska vi säga 15 år till 50 år. Då, det är 35 år men det gör ju inte, så fungerar det inte på mannen. Och, och Det är ju klart att och, om mannen kan få en snyggare då, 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 ska ju, då gör ju han det då, då liksom ur, han har ju fortfarande det där, primitiva tänkandet i den månen att det är fortplantning så i grund och botten, fast han kanske inte medveten om det på det sättet. och Det här gör ju liksom att det blir ytterligare en kontrovers mellan män som väljer på det sättet och kvinnor som är då liksom på glasberget eller på, ja, försmådda eller vad ska jag säga, av manligheten. Det här är liksom frågor som det är inte sådär jättelätt att ta, allra minst i det här landet och har man, därför har man ju sexualiserat precis som gäller gäller att porrifiera det här alltså. Big time alltså. Och, och, och det är klart, det kan ju vara bra att, att, att pröva då de här ja vad ska man säga lite grann de här vägarna då så, så, och se, kanske komma på liksom att na, Alltså efter första, andra, tredje, fjärde gången sådär då kanske äh, det är skitsamma liksom, jävla spänningen försvinner ju. Alltså, nyhetens behag är just nyhetens behag. Sen är det inte så lika mycket behag längre. Och det det ska, tror jag man ska komma ihåg. Jag tycker det är bra och jag tyckte Ann Heberlein i det här, och den finns på Facebook sidan. alltså. Eh, ja, jag skrev ingressen i, till den här artikeln tänkte jag skulle läsa i alla fall. Då. Och, för det är ju trots allt så att filosofisk materialism är inte är detsamma som filosofisk idealism. Och, den kontroversen är lika gammal som människan själv och nu är det dags för mänskligheten att ta ett steg i sin egen utveckling. Alltså vi ska, måste gå från att vara ja, filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli då intellektuellt emotionellt eller filosofiskt idealistiskt orienterade då istället. Det, det är liksom inte så mycket att be för. Det här är ju inte de här rågångarna är, de är, sitter exakt det jag säger, att de sitter de sitter ingen annanstans. alltså. Och det, finns inte, det, är lika, det här är nästan lika mekanisk fundamenta som det här med monetärmekanik. Det är ju funktioner som ord beskriver på något vis. Och, och det är ju bara som det är, helt enkelt. Om man efter ett halvt sekels levnad inte har förmått att ens börja analysen av de egna primitiva känslornas roll i det här, alltså, ja, så har man förmodligen vaccinerat sig rätt rejält mot sin egen utveckling. Och så är det ju också i det här, alltså. Man måste ju ha börjat någon gång. Fan är det här riktigt lämpligt? Varför tycker jag så här i olika saker? Nu kan man ju säga så här. Det man tyckte för fem år sedan, det tycker man ju inte Så alltså då har man inte kommit. Tycker man så. Jag tycker exakt lika. hela Jag tyckte det är lika hela livet. Ja, Sån är jag, sa farsan när han vill reta så man ville få en förbannad. Sån är jag. Ja. ja. Och hon har skrivit en bok då, eller Victoria Smith har skrivit en bok som Heberlein ja, resumerar, recenserar i det här. och, och... Ja, den här farlig förbindelse och koka kaninen och det här med en försmådd kvinna och så vidare. Jag menar, det är ju inte så, man känns ju inte som man ser till landet i stort. Och att man, man pratar inte så mycket i, i emotionella jagbudskap, jag, jagbudskap med varandra. Alltså det gör man ju inte. Så, jag upplever den här känslan eller, jag, och, och, eller liksom säger så här. Jag, jag, blir, jag blir arg när du gör så där, alltså när du säger så på det här viset. Så alltså. Och, och jag hade förväntat mig någonting annat uppenbarligen då. Eftersom den reaktioner uppstår och så vidare. Och, och alltså att man håller sig på det planet i kommunikationen hela tiden. Och, och det här är <tryck> jävlar ingen paradgren alltså för människor i allmänhet. Det ska man ha riktigt jävla klart för sig. Och ja, vad ska man säga? En, en, hon har ju en bra poäng alltså det här... Ja... Jag vill und, hon vill undersöka varför samtidigt i allmänheten och, och i feminism, men i synnerhet avskyr äldre kvinnor. Jag tycker ju faktiskt... Jag är inte mycket för det här med man trycker i och ruskar sig slätt ut. Varför har man inte ens varit med om någonting? Som en sjöman, är sjöbus. Han har, alltså, han har varit med om mycket, det syns på ansiktsuttrycken. Alltså. Musklerna i ansiktet, de är jättemånga, 135 stycken faktiskt. Och det här blir liksom någon form av spegling av det liv som individen har levt. Man kan ju se på kroppen till exempel, vad har den här individen gjort för någonting under hela livet? Som har förskjutningar i leder på ett visst sätt och ja, en viss hållning och så vidare. Det kan man alltid se. Ja, och, och jag, jag, jag ser ingen skärm i det där att någon ser ut som är nollställd som är i 50-årsåldern. liksom har inte varit med om någonting. Liksom. Är det en idiot eller vad fan är frågan om? Liksom? Ja, eller är det något över som är helt oberörd genom hela livet? Liksom? Ja, men då så, vilket bra liv. Inga känslor. Det verkar roligt. Så det känslomässiga intellektet var kanske så eller ännu mindre? Ja, jag vet inte. Ja, och kvinnosjukvård alltså. Glid in på hemsidan till valfritt sjukhus och du kommer upptäcka att kvinnosjukvård är synonymt med kvinnans reproduktiva hälsa, menstruation, graviditet och förlossning. Och om klimakteriet med alla dess plågor sägs i allmänhet inte ett ord. Efter min paus finns det alltså ingen kvinnosjukvård alltså. Ja, och, och det, det här är ju sant. Och det är kanske då som, så att säga, den, den, ja, det kvinnliga intellektet mera har möjlighet att komma till sin rätt. Då. Därför att innan dess, står det ju fortfarande, då, om inte reproduktionen i sig, så i vart fall en, en del ansvar kvar, innan de där lämnar boet då, i den delen. Men, men, men sen är det ju liksom en medial konsekvens eller effekt av att man har gjort som man har gjort med flit alltså och därför blir det ju det här. Snart är alla människor när de har passerat 25 odugliga trots att allting bygger på erfarenhet i relationen till andra människor. Jag menar, det kan väl ingen jävel tro liksom att man tittar på svenska riksdagen i tvärsnitt där. Och man får ju inte liksom, det är ju inte sexa pil man tänker på i det här sammanhanget. Det är ju liksom, man fylls ju av oro inför, inför mänsklighetens reproduktionsförmåga när man ser det där urvalet. Det är vad man gör. Det är ju liksom inte, jag höll på att säga, det är ju inte ett jävla muskelfäste som sitter rätt i förhållande till benlängderna någonstans. Liksom. Om vi nu ska se det ur det perspektivet som premieras, det är så att säga det filosofiska inte ens om man tittar på det ur deras perspektiv. Då, då ser det ju ännu mindre trovärdighet, men det verkar på något vis som det har passerat. Jättekonstigt. Man kan säga att ja, fast han med blomkålsöronen han kanske har lite bröstrygg, det vet man ju inte. Det kan han ju faktiskt ha. I övrigt verkar det jävligt tunnsått alltså. Ja. Ja, det är mycket, mycket speciellt det här faktiskt. och eh, ja, Den kvinna man blev i puberteten och fortsatte att vara så länge man var fertil dör där någonstans runt 50 och det är ganska radikal förlust. Och som Germaine, eller Germain, Germain, Greer skriver i, i förändringen Kvinnor, åldrande och menopaus uppfattas menopausen av män som sluter på de enda väsentliga kvinnliga funktionerna, nämligen att attrahera, stimulera och tillfredsställa och ta hand om män och eller barn. Det, jag, det, jag, det, det är, skulle jag vilja tillägga, inte bara män som resonerar, så många kvinnor har interna, internaliserat den uppfattningen, vilket inte minst är tydligt i unga kvinnors förakt inför äldre kvinnor. Och De här frågorna är ju naturligtvis väldigt viktiga nu alltså. Och det här med kvinnofrågor, föräldraskap och psykisk hälsa och, och så. Det går inte att nog poängtera det här, hur viktigt det kommer vara nu framgent i det här. Jag menar pengar och materiella, materiella tillgångar det är bara värt något om inte någon annan har dem, egentligen. Det är oerhört få människor som skulle sitta och åka runt i en eh, lyxig båt, liksom, om man var ensam på jorden. Det, det finns ju inte en karta. Man hade lagt all tid energi till man dog på att hitta en annan människa att prata med. Andra människor i vad som ger människan en mening med livet. Det är ju så. Och I det sammanhanget så finns då ytterligare det här att meningen med livet är vägen. alltså. Vägen till egen utveckling, egen förbättrad förståelse av sig själv. Vilket i sin tur gör att man kan få en bättre förståelse för andra. Det här är inte heller jättesvårt alltså. Och Jag vet att ni är liksom, ja, välbekanta med det här nu. Då. Och, och ja, I den hierarkin som man talar om, där fertiliteten, och femininiteten och fuckability, knullbarheten. Då, där står sig en kvinna, 50 plus kvinna rätt slätt då i relationen till en yngre 30-årig dito, alldeles oavsett utbildning och kompetens. Den yngre kvinnan vet nämligen att hon kan runda den äldre, överordnade kvinnan genom att vädja till män ännu högre upp i hierarkin med hjälp av sin knullbarhet. Och det här gillar inte hon då. Eftersom den sexuella ekonomin, som vi alla är en del av, vare sig vi vill eller inte, ja, är omöjlig att påverka. Nej, det är fel. Det är mycket väl eller det är mycket möjligt att påverka sin egen individuella utveckling och det är upp till alla att göra det faktiskt. Alla måste göra det, för så här kan vi inte ha det. Det där måste påverkas i den delen. Det, det är som att säga så nej då gäller det inte argument i sak. Det, det är ju det liksom, hon säger argument i sak, de tänker bara på sitt, de vill bara knulla liksom. Och, och då tänker de bara på det då. Och, och det är ju liksom inget argument, vad fan det är ett, men det här om vi tar en organisation, den här organisationen har inte som främsta syfte att du ska få knulla. Liksom. Det är inte det det är det till för. Det är inte det alla människor jobbar för. Det, det kan de möjligtvis jobba också för, att det, det ingår i det stora hela. Det är långsiktigt bättre för samhället som helhet, men inget, det är inget primärt syfte då alltså. Och, och det måste man ju komma ihåg i det här läget. Så, så där vet jag inte, men, men jag tyckte det var bra i alla fall att ta, ta upp det här alltså. Det här är liksom... Kvinnan ska vara ung och attraktiv och det är hennes plikt att se till att hon förblir ung och attraktiv. och Nya chanser för kvinnor förvandlas sig snabbt till tvång och så vidare. Och ja... Det är lite deprimerande alltså att det ska behöva vara så här. Eftersom det är halva befolkningen då, i alla fall i den här artikeln, kvinnorna då. Och så kan man ju säga så här, men vi är ju som män då, eller som andra människor då, i alla fall tvungna att ta en viss hänsyn till den, de här aspekterna i våra resonemang. Vi kan inte bara skita i det där och tro att det, men vi struntar i det där liksom. Det, och, och, det, Visserligen den här Statens järnvägar som ska se till att det, det, ja, det, det åker tåg liksom på vissa givna tidpunkter och sådär. Och, och, men det här handlar ju då, det blir ju då som, att att, ja äh, men hon, då kom det en ung donna där som såg jävligt mycket bättre ut än vad den erfarna kvinnliga chefen gjorde bara, Då blev det hon fick helt enkelt. Mm. Och där handlar ju mycket om att män måste ju också förstå det. Det går liksom inte de där billiga jävla grejerna. Och vad är det? Hur gör man? Slipper man det här då? Om man köper nattklubb i Stockholm city helt enkelt. Då lär man sig snabbt att det finns rätt mycket hugade spekulanter. Sådär. Och då kan man se ut som man satt i riksdagen. Det går bra ändå. Mm. Och sen, då fattar man liksom när det där verkar helt sådär alltså. Jaha, the big sticker på bild igen. Det innebär att BB61 BB och det är Iowa. Och ja, hon dras baklänges faktiskt. Är det något som ska vecklas upp, någonting som ska avvecklas, någonting som har varit som en position som ska förändras, återgå till någonting som man varit tidigare. Hon kom den här vägen också. Nu backas hon. Med boxerbåtar. Mm. Ah, ja, ni vet de här bildlekarna hur de fungerar alltså. Mm. Det där var ingen badanka till. Det där är the big stick. Hon körde Franklin, Delano Roosevelt till en liten seans i Teheran 1943. Det finns några till aspekter på det här. Det där är ingen badanka på det sättet. Nä. Nä. Mm. Men det finns mycket symbolik i de här sakerna, inte minst alla möten och sådana som var. Det var ju Josef Stalin och sen bara... Ja. Franklin Dinan och Roosevelt som fick ett badkar installerat på den där också. Ja. Var ju ganska rullstolsbunden då. Mm. Och så var det han, den där Trinder Winston. Han fick mycket lägre stol såg det ut som på bilderna. <laughs> Lite bort på sidan också. Ja, jag vet inte, konstigt. Sverige säljer i alla fall vapen, det är vi säkra på. Mm. Och vi säger vapen till ett hemligt land också. Ja. Och, och, till 11,7 miljarder kronor. Konstigt och det är anmärkningsvärt om man jämför med all Sveriges vapenexport under 23 för den uppgick till 18 miljoner om man inte talar om vem det är som köper det här. Det får inte nämnas vid namn alltså. Ja. Utrikessekretessen. Ja. ja man vet ju inte. Svenska Freds det här då. Årligen ja. har kritiserat att man inte namnger köparen. Ja det är jävligt allvarligt. Det är lite som Svenska Fredag kritiserat. Det är lite som på en prick av KU tror jag. Det händer ju inte så mycket av den anledning. Det hade kanske varit bättre att ha en rättslig instans där. Ja, men ungefär, jag vet inte, en konstitutionsdomstol skulle kunna vara fint att ha liksom, så satte grunderna för vad som är och inte är. Maktdelning är naturligtvis vad det föredrar i alla lägen. Ja, precis ja. ja. Men det här, är Svenska Freds liksom. Men det är som Krigsmaterielinspektionen, sitter de och sover bara? De sitter bara och funderar på att knulla, de yngre tjejerna i organisationen. Ja, det ska man inte sticka under stolen för det är också en vanlig grej då naturligtvis. Det, är, det fattar ju en som helst man för det här resonemanget att men så kan inte organisationen ha det. Det spelar ingen roll om de säger, det går bara att argumentera bort liksom. Det är bara ut liksom. Ja. Så vad då? då? Ja. Krigsmaterielinspektionen. på Boforsaffärer säger jag då. Carl Alginom säger någon annan. Mm. Tunnelbana säger den tredje. Ja, det blev ju inte så mycket på Porsche-rättegångarna. Nej, ja, det blev ju inte det. Det är klart alltså. Ja. Mm. ja. Nej, jag vet ju inte. alltså det, det är klart att det kanske är jättebra det här med att sälja vapen. Alltså. Säger inte vi dem så gör ju någon annan det alltså. Mm. Ja. Och, ja, vi har ju 25 hemliga myndigheter som de kanske hjälper till, jag vet inte. Och ja, och det är charmigt att en humanitär stormakt, säger Paul Kiff. Eller ska vi istället kalla det kanske för en internationell sanitär olägenhet? Jag vet inte, psykosocialt måste man nästan börja bedöma det som det är alltså. Mm. Cheat, steal and lie. Ja. Det är väl lite det. Va? Var det inte han Mike Pompeo som sa att han var bra på det? På? Ja, det tror jag. Mm. Ja. Men samtidigt nu då så. Nu gäller det ju att tömma ladorna. Mm. För det ska. Ja. Avväpnas. Det ska neutraliseras och det ska nasifieras. som rollmodell för Ukraina. Mm. Och vara med i Nato, ja då är det väl bra att vara med i Nato, för där finns det ju en del kopplingar som inte är sådär jättesvåra att applicera. Det är precis som att, ja, som att Donald Trump och Vladimir Putin har medverkat i en längre strategisk planering för att motverka den djupa staten. Men jag kan ha fel. Jag vet inte. Eller så har jag inte det. Jag kanske har rätt. Vem vet alltså. Och som sagt, det är hotfullt i Moskva och det kommer inom närmsta två dagar från igår räknat alltså. mm och hur mycket bränsle eller drivmedel har den Djupa Statens uppviglar och stökorganisationer kvar i tankarna egentligen? Ja, det kan man fråga sig. Jag tror det inte riktigt... Man får se åt andra hållet istället. Det är herr Eriksson som undrar. Att Jag tror att det är tvärtom alltså. Hur stort är behovet på utbildningssidan för att nå det önskade? bildningstillstånd då man kan gå vidare. Och varje gång man tycker så här att ja, det här verkar lite löjligt att amerikanska ambassaden varnar för det här i Ryssland. Det låter ju mest som att det är det amerikanska intressen som på något vis medverkar i tillkomsten till ett förlopp som beskrivs där i så fall. Mm. Det är ju det direkta intrycket. alltså mm. Så jag vet inte, man får nog se det som att alltså det är en utbildningsbehovsstyrd fråga alltså. Så. Och, och ja, när det börjar gå så här, då kan man väl säga så här att nu måste ju fan liksom, det går, men det går inte att skriva i klartext utan det måste, sista steget måste fram eller böja sig ner. Det. Ja. Herbert Lickfeldt, Europas farligaste man, och det är en långrackare som har skrivits, den finns på det var bara att googla på likfält numera så står det här inlägget på Twitter där och, och jag har skrivit några Mail om han också, men det här var är duktig liksom. Som har fått till det och ja, Europas farligaste man och i, i det här kan man väl säga så här. Det handlar om The Himmler Solution, alltså Secret Peace Talks with Roosevelt. Och det handlar alltså om, till exempel som vi pratar om Hewitt och i, den här Kerstner och Massören och alla de här falangerna som lurade varandra hit och dit. Och Vad blev det av himlen egentligen? Alltså? Är det sant det där liksom att han vet en giftanpull där han blev dagen av en soldat? Alltså, någon sån där konstig story. Eller var åkte han vitbussen där? Alltså? Ja. Till Sverige, för han var ju alltid i, i Sverige-kretsarna kring det här. Och de här eh, filmerna som vi har lagt upp här. Det, The Himmler Resolution, till exempel, Secret Peace Talks, alltså med Roosevelt och Churchill. Och, och man kan väl säga så här då att ja, att man har pratat då, Roosevelt och, och Churchill var ju i alla fall med på det här Teheran-mötet där, där Big Stick åkte, det är helt säkert. Alltså. Ja, och så var ju Stalin också, han hade ju lite att göra med de här fredssamtalen, för det ju ingen av de här lirarna som ville ha fred med med, kö eller med Stalin. Sådär. Nej, äh, utan det var på något vis alltid den här grejen att ja, det är ja, kanske ryska naturresurser som är någonting i botten då. Ja. Ja och så vidare. Ja, och, och som sagt det här är eh, som det är alltså och Likvets hmm. historia är höll i dunkel fortfarande. Men tro mig när jag säger att det finns dokumentation på det här. Helt säkert gör det det. Mm. Det var inte så att till exempel Ryssland inte visste om det här. Nej, så var det inte. Och CIA var nog inte så dumma heller på det viset. Alltså, de visste ju trots allt att mm. Bofors hade licenstillverkat fältartilleri sedan 1990 på licens och Krupp alltså. Och, och det är samma Kruppfamilj och Kruppgubbar alltså som hänger på sen genom hela resan här. Och det är ju konstigt, så kan det väl inte... För den underrättelsetjänsten har nog också... Ja, det tror jag. Mm. Så suddningen den skedde nog bara där man kunde sudda. Fanns det mothåll, någon som motverkade den djupa staten i närheten? Som hade kommit i besittning av handlingarna? Ja, då förstod de nog att här skulle de inte spela ja. i fel tid. Det går många fattiga barn på Londons gator. Var det? Ja, jag, tror det. Ja, jag tror det var det. Och När Sverige kommer med i NATO så har Sundsvalls Tidning ja, Timro, Torska väl då och, och... Ja och, och sen står det då att Sverige kommer i NATO, och, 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 men istället stor bild och nostalgi, se bilderna från mellofesten 2003. Och jag vet inte hur mycket provokationer som den kalkuttiska befolkningen pallar med. Alltså. Inte, de måste väl snegla på varandra och undra om jag ser ut jag som en idiot bara för, om jag inte fräser så blir jag förbannad nu. Men den här jävla rädslan, alltså överhetsskräcken, osäkerheten på sig själv. Att inte våga stå upp. Titta någon annan i ögonen och säga vad man tycker. Det är sådär alltså. Det är sådär. Alltså. Det flackas med blicken. Hej jävlar alltså. Det är inga fasta blickar. nej. Det är duckar. Det är duckar, det är duckar, det är duckar. Ja, fantastiskt alltså. Måste man säga. Och... Eh, ja... Nu vet vi i alla fall att vi kan ge bort eh, JAS vi vet ju också att den svenska regeringen kommer att få ta ställning till NATOs konfliktfrågor. Som till exempel hur alliansen ska agera om det amerikanska stödet till Ukraina avbryts då. Och Sverige blir alltså medlem i NATOs särskilda grupper kärnvapen om någon jävla anledning. Men vi har ju trots allt då en inte obetydlig erfarenhet av Ja, kärnbränsle och sånt där. Men det kanske inte spelar någon roll. Eller är det kanske är dags att ta bladet från munnen och säga hur det här hänger ihop? Ja, det är det ju snart i alla fall. Men man kan ju inte gå ut för tidigt. Det är lite speciellt alltså. Sverige blir också alltså, medlem i särskilda gruppen för kärnvapen och inte vi kärnvapenfria. Äh, inte i Grindsjön och, och så var det ju för sig det där med Ågesta och, och såna där grejer. Så. Ja mm. Ja, mm, Ursvik var väl lite grann åt det hållet typ, någonstans också tror jag. Mm. Eh, och, och, vi får mer hemlig information alltså och, och får tillgång till Natos krypton. Eh, eh, ja. Jo, men ändå. Alltså. Mm. Och medlemskapet innebär att Nato kan slutföra sin försvarsplanering för Sverige. Det är alltså Nato som har en försvarsplanering för Sverige, inte Sverige som har en försvarsplanering för Sverige. Visserligen sitter vi väl med där, men i huvudsak blir det alltså den som betalar mest som kan bestämma och alltså är det överbefälhavaren i USA, vem det nu kan vara månde. Ja, en sån planering gör det lättare att få militär hjälp till vad det nu är frågan om. Alltså, det kanske militära hjälpen ska vara till exempel förvaltningsassistans för att kunna hantera de här frågorna, eftersom det skulle kunna vara vad som har överenskommits då ett antal parter mellan. Ja, inte vet jag, men kanske Xi Jinping, Vladimir Putin, Donald Trump. Ja, kanske Recep Tayyip Erdogan rent mm. utav. Mm. Ja, medlemskapet innebar att Nato kan slutföra alltså, sin försvarsplanering. Ja, det är konstigt alltså. Mm. Och eh, jag vet inte. Norge har med i Nato sedan 1949. Ja. Och de har inte betalat 2% ändå ändå. Alltså. Mm. Och, och de har möjligtvis planer på att nå det här målet ja, 2026. Då. Det är konstigt. Mm. Ja, nu ska det bli krig alltså. Ja, det måste låta så i alla fall. Det är viktigt. Och... Faktiskt. Ja. Vad händer då i, i den här soppan då om det skulle komma fram helt plötsligt att det har varit valfusk i USA? Joe Biden är genomkorrumperad. Hela kongress och senat är fylld med korruption. Det har myglats och fuskats överallt. Och så kommer det fram att Sverige har varit med och skapat den här strukturen. Ja, vad ska man säga? jag till och med har varit ledande i det här. Och Dessutom har man använt det amerikanska utrikesdepartementet och Pentagon. Ja, inte bara för att tjäna pengar själv då, för där skulle man tjäna, tänka sig att tjäna pengar. För det är väl så att Pentagon och AVS och Ericsson har med en del med varandra att göra. Eller haft det i alla fall. Idag vet jag inte hur det är. Nej. Ja, det här är ju lite udda, det måste jag säga. Så. Men det är fantastiskt. Och 200 år av i alla fall formell svensk alliansfrihet -historia. Och Den var det från Karl XIV Johan till Ulf Kristersson. Svensk alliansfrihet, ja, men det är väl lite så. Borgarkungen var ingen kung och, och ja, rekryterad hit då för att han inte kunde läsa och ställa till en massa problem eftersom han inte kunde så att säga, administrera den delen då. Ja och, och Ulf Christer som barnhandlare, jag vet inte. Det, det är lite sådär... Vad ja, sa han den här vanliga soldaten, han som var försvarsattaché i Kina? Sa inte han, nu har vi suttit i den här sega i 200 år, nu får det väl ändå bara slut. Han sa väl något sånt? Va? Ja just det han, ja. Han, var, han. var amiral, i och för sig inte vanlig soldat. Men Det stod ju det på tv i att han var vanlig soldat. Men det är konstigt? Ja. Han har fan jobbat med, mig, jag vet det. <laughs> ja, det har han gjort. Ja, Sverige blir med i Nato och regeringen har accepterat och det är ju som bara fint allting. Mm. Helt otroligt skulle man kunna säga. Och, och stora interna bråk på Umeå universitet och så brände ju en lada där utanför också. Och, och den här, Ja så omtalade nu personen som haft, skulle ha en kurs, en omdebatterad sommarkurs. Och han blir nu kallad samehatare. Och det samiska folket liksom. Ja, vad börjar det exakt och vad slutar det någonstans? Räcker det att, att göra lite ansiktslyftningar och så som man ser ut på ett visst sätt eller vad, vad, vad är det för någon liksom så, urvalskriterierna? När blir man en sån där, vad det nu begreppet heter? Mm. Eller räcker det med att ha en trosföreställning om att man är någonting som inte andra tror att de är? Men vem får tro vad han vill? Eller ingen får tro vad han vill? Ja, hur är det här egentligen? Jag är mycket kluven inför det här. Alltså. Ja, ja. Mm. Och, och ja... Ett folkslag. Av var i helvete börjar det någonstans? Är det färgnyanser på skinnet eller är det konfigurationen på håret? Eller vad är det för någonting? Ja, vad hette han då? Emil Maurice, va? Han hette. Hitlers livvakt och chaufför han sa ju att han var jude i alla fall, det var alla överens om. Att han var så han blev, men helt plötsligt blev han hedersarier. Så, så, så kunde han fortsätta att jobba. Men sen vart han ju på det där med brorsdottern. Var inte så? Kelly Raubad. Det där var jävla konstigt alltså. Det verkar ha varit jävligt skäskigt inuti. Och inte minst Adolf verkar ha varit lite trassligt med kontrollen på sina känslogrunder och värderingar. Tänk mm. om Joe Biden odlar svart mustasch också. <laughs> Lite lätt sidbena. Ja. Hela vaccinationsregistret kan ha läckt av konsult. Alltså. Ja, det blir inte bra det där, det alltså, har vi konstaterat. Mm, då får man IG på självständigt tänkande, alltså när man finns i det registret. Det är helt säkert alltså. ja, Man behöver inte ens ha tagit 217 vaccinationer. Nej. Nej. Ja, jag vet inte. Det är ju mycket mer Nato och det är mycket speciellt. Alltså, svensk... Sverige röstar ensamt emot EU-lag om företagsansvar för det här med förhållandena. Ja, men kanske det skulle vara så att svenska företag som finns här ska vara ha verksamheten här kanske? då får de väl ha den någon annanstans? För hur är det med de här pengarna som alla de här jättepengarna som omsätts av alla de här globala företagen? Får vi, är det någonting som tillfaller befolkningen i stor utsträckning eller kanske en lite mer begränsad utsträckning? Hur är det? Här? Uh -huh. Ja, det vet man ju inte. Det är alldeles solklart det där alltså. Mm. Ja, det, det, det är lite speciellt alltså. Och eh, ja, supermaktens internationella agerande kommer att skilja sig väsentligt åt beroende på om presidenten från den 20 januari 2025 hette Joe Biden eller Donald Trump. Och Den allmänna opinionen har under de senaste decennierna förändrats från ett tydligt stöd för aktivistisk amerikansk utrikespolitik med stort engagemang i transatlantiska frågor och ett allmänt omfattande stöd till allierade över världen till en större till större tveksamhet i breda väljarkretsar avseende en fortsatt aktivistisk utrikespolitik. Alltså. Och ja, jag vet inte. Det, det är ju liksom ska försöka vara ett klargörande till varför situationen, utvecklingssituationen i USA ser ut som den gör. Och det kan man ju tycka är bra, men om man vet då å andra sidan att man skulle kunna misstänka att det här faktiskt kan vara planerat alltihopa, då blir ju den här typen av artiklar lite som de blir. Alltså, men det är återigen det där det är som Göran Persson alla ska med och det är det, är alla ska med. Och, men i frågan om i mån av vilken tid. Va? Alla ska med till slut, det är klart att allting ska gå framåt, några ska inte stanna på en ja, plats och, och dö där. Var det är inte själva modellen. Och ja, det här är, är som sagt en ganska omfattande artikel så det blir liksom det blir av tiden också. Och, men men i, i verkligheten då, om man ska säga, så är det ju tiden fram till valet nu. I november som så. Ska de, nu ska det in så mycket saker där så det liknar ju nästan ingenting alltså. Och det är, ja, faktiskt otroligt alltså. Eh, när Dick Harrison är tvungen att prata om den här, vad heter hon, Katarina Janos heter hon. Ja, och, och ja. ja, vad ska jag säga liksom. Jag måste nästan snyta mig alltså. Mm. Så på slut. Ja. Jag vet inte. Professor i historia vid Lunds universitet i anledning av att Katarina Janouch blev fälld för... Vad var det? Inte smädelse men... Ja, förtal tror jag. Mm. Ja, heder och är ingenting att skämta om. Ja, man måste ta sig på ett jävla stort allvar alltså. I det här då. Kanske, kanske har det med det svenska rättssystemet kanske det hade varit bättre att skriva om det, Tricky Jag vet inte. Jag är inte säker. Ja. Och räknar regeringen med en höger rekyl efter det här? Och där är hon Elsa Widding. ja så är det Hultqvist. Mm. Det handlar om hur djupa staten ska fungera, så Hultqvist en gång. Ja jag vet inte om det där är liksom... Det är ju lite överspelat allt Antingen finns det djupa stolpstål så finns den inte och finns den så finns det en motverkande kraft. Punkt slut. Mm. Och sen får är det ju upp till en var att skaffa sig ett beslutsunderlag värt namnet för att kunna kallas eller misstänkas för verklighet i alla fall. Ja. Mm. Ja. Det är ju mycket som dagen då Sovjet bombade Sverige väckte en del muntra miner och kommentarer skulle man kunna säga. Och, och ja... Och den, är alltså, den här artikeln är skriven då för bara tio år sedan handlar om en kall... Det handlar om en, kla, en klar och kall tisdag kväll i februari för 70 år sedan. Då, ja... Den här 22 februari 44 alltså. Så vet Sovjetunionen, Stockholm, Strängnäs och Södertälje. Fyra personer skadades men ingen dödades. Men vad som var orsaken till attacken är ett mysterium än idag. alltså. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Alltså själva, eh, jättekonstigt alltså. Ja, jag ska inte ta min egen här jag ska ta någon annan som var, var tyckte det var roligt då i, i den här frågan. Och, eh, ja, gamle snesteget och, och han säger bombföretaget var egentligen riktat mot Åbo i syfte att försöka tvinga Finland att överge samarbete med Tyskland. Med de 220 bombplanen som lyfter från sovjetiska baser nådde endast ett, hundra, ett hundratal fram och bara en handfull bomber fälldes eh, i själva Åbo. Hela formationen tappade tappat orienteringen och irrade runt omkring lite hur som helst i Skandinavien. Irrade omkring över sydvästra Finland. Men sydvästra Finland är väl inte riktigt Stockholm, det är ju liksom något, något vatten där med den här mig. Ja, och, förvirringen, och i förvirringen ska Stockholm och Strängnäs ha drabbats. Men det här för tio år sedan då, då gick den här typen av historiebildning eller historieberättande faktiskt in i befolkningen. De trodde på det där. Så illa är det. Det var därför jag tog upp det. Alltså. det är, så utvecklingen har gått... Så där kan man inte skriva idag. Då kommer alla, jättemånga skriva så. Går i utvecklingen går ju framåt. Det är, det är ingen snack om den saken alltså. Notoriskt usla precision alltså. Ja, ja jag vet inte vad man ska säga. Det är, sådana förstärknings begrepp från en myndighet och all... fattar man väl liksom att den vill inte att vi ska fatta. Nej. Ja, konstigt. Och eh, Ryssland har fått sig Egyptens erbjudande att skapa en logistik och distributionscenter för VT i Suezkanalregionen. Mm. Det var väl liksom... Ja, och Sveriges Radio är så sura för att det kommer sparpaket och en massa som ska läggas ner. Vad kan det bero på? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Ja. Och, ja, Ukrainas president som vi sa från början, han hörde av sig och tyckte direkt att nu vill vi ha eller planer Alltså, ville Vonka, Petro Porosjenko. Alltså. Ja, svenskarna tar lägre lån och köper billigare bostäder. Och sen har vi en annan grej som jag inte många tog ingen tog fasta på det här faktiskt, för det står jättekonstigt här alltså. The Royal Swedish Navy Submarine Rescue Ship. Um, men så står det så här då. HSWMS alltså HSWMS alltså. Mm. Belos. Den där vi Nord Stream. Konstigt det där. HMS på Hans Majestäts skepp, skepp alltså. Och I det här fallet då blir det då His Swedish Majesty's Ship. Mm, His Majesty Den svenska kungen. Vad han? Man äger väl inte den där båten? Alltså det var någon sån här reform i regeringsformen. Och Det var ju konstigt med den här abolitionshistorien han hade kungen, är absolut sekretess kanske jag ska säga. Ja. Det var ju något skumt med det där. Finns det fler sådana här lurigheter? Varför har han kvar som militär för egentligen? Ja, han har ju kontor på Livgardet i alla fall. så, alltså på Livkompaniet, alltså. ja. Varför har han det? Är det någon som, är det någon, som någon gång har kritiserat den här konstiga grejen egentligen? Jag låg på, på Livgardets livkompani någon månad om sommar, sådär. Ja. ja, svarta svanar. SR 71. Ja. Texas, ja. Mm. Är tillbaka nyrenoverad. Konstigt. Iowa. Ja. Förbjuder poströstning. Mm. Båten där. Big Stick. Mm. Den som körde till konferensen i Teheran där. Körde Roosevelt hit. Konstigt. Ja. Ja, kära vänner. Regeringen har upptäckt att vi har 25 okända myndigheter. Och han, där är han med förresten. Ja. Det är speciella tider. Arvsfonden är vad den är, men det har också alla fattat. Jag vet inte, så ska vi avsluta då med ryska staten förlorar tvisten på och Kronofogden ska nu mäta ut eller belägga ryska tillgångar med kvarstad. Vi säger vi önskar Kronofogden med ett, ett varmt lycka till och, och är säkra på att det kommer inte komma några följder på det. Följderna är säkert inte heller redan planerade. Nej, det tror jag inte. Ja. Ja. Och det är ja. Nog kanske så jag. Och eh, jag vet inte. Svenska sprids ut på dessa långa jävla artiklar alltså. Och, och jag har inga favoriter där. Men eh, ja. Vad ska vi säga? En ledare. Vad finns kvar efter alla bomber? Paulina Neuding. No, ingen favorit. Mig, men också förtjänstfullt författat. Om hon nu har författat det. alltså. Men eh, oavsett vem som har gjort det så Bra texter alltså. Och eh, ja, kära vänner. Det är många. Saker som står för dörren och ja, vi har en ny vecka att se fram emot och de händelser som kommer i den här veckan kommer att vara mer dramatiska och omfattande naturen den här veckan. Jag vet att det låter konstigt, men ändå alltså. Ja. Mm. Och någonstans så tror jag väl att fler och fler anammar det här sättet att tänka. Mm. De hade det var inte han Önnerud där och, och vad heter han, kan Mm, Kent Werne? Ja, jag vet inte, det kan... Ja. Man vet ju inte, det förstår de inte och det gör de givetvis. Mm. Men det blir så här ändå. Och det är det jag menar. Det är fantastiskt alltså. Mm. Chile tycker att Sverige ska bli, äh, förkunnas som slavhandlarnation. Alltså. Ja. Ja. inte konstigt. De här fina människorna. Och Kolomojski. Ja. Jag vet inte. Hans ryska egendom konfiskerades. Mm. Han är ju judnazist. Mm. Det är lite konstigt. Då mm. det judiska världssamfundet att World Jewish Congress att de skulle avjudifieras. Avjud <laughs> det bråket ville de inte ta inför öppen nej, Faktiskt nej. Mm. Och som sagt, det var inte bra det här med tyska ölhalskuppen och... ja... Mussolinis lärjungar. Det var inte populärt. Nej. Mm. Ja kära vänner med det så får jag väl önska er en fantastiskt, en hjärtligt fantastiskt trevlig helg och ja, jag vet inte. Det är mycket speciellt allting skulle man kunna säga och ingenting är längre som förut och alla gamla Sanningar i slut. Mm. Ja, det mycket som är valt så snart stämmer inget alls. Mm. Det är ju konstigt faktiskt. Och som sagt, när Ukraina säger att de har hackat det ryska försvaret. Ja, jag vet inte. Faktiskt alltså. Otroligt. Kära, kära vänner. Återigen, en trevlig helg så hörs vi senast på måndag.